Klockan är 9 och det här är Aktuellt onsdag. Trots pandemi och distansundervisning så stiger betygen. Man kan ju misstänka att det är mer snällbetyg. Att läraren tänker att det är bättre att fria än att fälla i sånt här läge. Allt fler elitidrottare talar ut, som gymnasten Simone Biles. Är den mentala ohälsan idrottens fel? Sverige behöver en vattenminister för att klara behoven i framtiden. Hör experten i Aktuellt. Välkomna till Aktuellt. Snittbetygen i skolan är i år de samma eller något högre jämfört med förra året, trots distansundervisning. Det visar preliminär statistik från Skolverket. Men det är svårt ändå att veta hur kunskapsnivån ser ut efter pandemiåret. Om man har distans så är inte för att fuska, men det är ju lättare att fuska. På vilket sätt? För man kan kolla på ens mobil om man sitter online med ens, på en dator. Trots en stökig period med pandemi och distansundervisning har snittbetygen i landets skolor ökat något. För nionde klassare handlar det om 0,3 procentenheter bättre än förra året. För gymnasieelever är snittbetygen 0,1 procentenheter bättre. I och med att vi inte haft så mycket nationella prov så kanske kraven har sänkts lite då. Lärarnas riksförbund anser att statistiken bör tas med en nypa salt och misstänker att betygen inte stämmer överens med kunskaperna. Katarina Higgins är rektor här på Drottning Blankas gymnasieskola i Jönköping. Hon tror att de goda resultaten också visar att skolan lyckades ställa om snabbt. Alltså, alla har bara undervisat. Det har inte varit några projekt, det har inte varit någonting annat. Och det kanske är någonting som man ska ta till sig. Det kanske är det som Skolsverige behöver. Back to basic, fokus på undervisning. Säger välkommen till Peter Fredriksson, generaldirektör vid Skolverket. Tackar. Om vi börjar där med den här nypa salten som nämns här i inslaget. Ska man vara lite försiktigt kritisk ändå mot en sån här statistik? Vi vet ju att i vanliga fall, när det inte är pandemi, så har vi inslag av glädjebetyg, av snällbetyg, av relativ betygssättning. Det vill säga, vi vet att elevers betyg inte alltid säger hela sanningen om vad elever kan, vad de har för kunskaper. Och vi får nog utgå från att det är på samma sätt nu under pandemin. Och kanske också misstänka att problemen kan vara lite större. Utifrån de utmaningar som har varit och de svårigheter som lärare ändå har haft i sitt uppdrag att genomföra undervisning och följa upp och bedöma elevers lärande. Så risken är att en del elever, eller ganska många elever, har fått lite högre betyg än de egentligen är förtjänta av? Ja, det är någonting som vi behöver titta vidare på. Jag tycker inte att vi kan slå fast i dagsläget att det är på det sättet. Men du talade om att vi ska se på de här resultaten med en nypa salt. Och det tycker jag är rimligt att vi gör. Och att vi inte nöjer oss med de betyg som vi nu har sammanställt. De är preliminära, vill jag säga. Det kan ju bli justeringar längre fram när det gäller resultaten. Utan vi behöver titta vidare på vad elever faktiskt har med sig för kunskaper. Om de har lärt sig det de förväntas lära sig. Och om de har kunskaper som motsvarar de betyg som de har fått. Men om vi stannar ändå där vid eventuella glädjebetyg eller att lärare var lite för snälla. Varför skulle lärarna göra så? Vad kan det finnas för skäl? Ja, det är ju inte säkert att lärare medvetet har satt snällbetyg eller glädjebetyg. Det kan ju vara så att man har ett sämre underlag för betygssättning jämfört med hur det brukar vara då. Nationella prov saknas. Nationella prov har man inte haft tillgång till. Man har heller inte haft de där mötena med elever. Man har inte kunnat göra den där formativa bedömningen som vi pratar om. Det kan naturligtvis påverka betygssättningen. Och vi vet ju också att vissa moment har varit svåra att jobba med. Som man i vanliga fall kan jobba med. Till exempel i biologiämnet på gymnasiet så står det att elever ska kunna planera, genomföra och tolka fältstudier och laborationer. Och jag kan väl misstänka att det har varit lite svårare att jobba med det under en pandemi. Så att vissa delar
bedömer vi att eleverna inte har fått i samma utsträckning som tidigare. Och det gör ju att man kan misstänka att de inte fullt ut har med sig samma kunskaper som elever vanligtvis har då. Mm. Men vi hör också inslaget att det har varit kanske lättare att fuska. Kan det vara en förklaring till att det har gått särskilt bra för vissa elever? Ja, jag hörde också det, och det måste jag säga att det är ingenting som jag har hört. Under hela pandemin så har Skolverket följt upp hur det går för skolan med de andra skolmyndigheterna, med huvudmännen, SKR, Friskolornas riksförbund, idéburna friskolor. Och vi har diskuterat en massa olika problem, utmaningar, svårigheter, men inte just fusk. Mm. Så att det kan jag inte spekulera i här, om det är mer utav fusk. Men om vi vänder på kuttingen då, så kan man tolka det här som att eftersom betygen inte har gått ner, att lärarna och skolorna har klarat det här ganska bra med undervisning utan närvaro? Det är ju ändå vår bedömning. Med viss reservation för att betygen inte säger hela sanningen om elevers kunskaper, så är ju ändå vår bedömning att svensk skola har klarat pandemin bra, och att den här svenska strategin att så långt det är möjligt ge elever undervisning i skolan har varit framgångsrik, och också att lärare men också elever har ansträngt sig och försökt att lösa de olika utmaningar och problem som man har stått inför. Tack Peter Fredriksson för att du var med i Aktuellt. Tack. Då ska vi se. Trafikverket ska få i uppdrag att fortsätta planeringen av Norrbotniabanan. Det handlar om sträckan Skellefteå-Luleå. Det blir alltså en stor infrastruktursatsning i norra Sverige som preliminärt kommer att kosta mellan 10 och 12 miljarder enligt infrastrukturminister Tomas Eneroth. Byggstart är planerad mellan 2022 och 2033. Det är ett historiskt beslut, och det har väldigt stor betydelse, inte minst i dessa tider när det görs så stora investeringar i norra Sverige. Jag tror att vi allihopa känner till Northvolt, Green Steel, Hybrid, LKAB, stora investeringar. Det är investeringar med över 1000 miljarder som görs nu i norra Sverige. Då behöver också vi följa upp med infrastrukturinvesteringar. Vänsterpartiet fortsätter uppåt i opinionen och når nu sin högsta notering på väldigt länge. Det visar den senaste opinionsundersökningen från Novus. Sommar och sol och inga större förändringar vad det gäller opinionssiffror. Ja, så brukar det vara. Men i år finns ett undantag. Vänsterpartiet har gått starkt framåt den senaste månaden och har nu 13,3% enligt den senaste Novus-undersökningen. Det är en jättestor ökning på så kort tid, och det är historiskt bra för Vänsterpartiet. Jag tror vi behöver gå tillbaka 20 år i tiden för att se så bra siffror för oss. De har lyckats få fokus på sina frågor. De har visat att de är en aktör att räkna med. En läkare i Göteborg döms till ett års fängelse för bland annat bedrägeri och grovt osant intygande efter att flera gånger utfärdat reseintyg med negativa PCR-test trots att testen aldrig lämnats till laboratorieanalys. Så ska det handla om OS och vad det kan innebära att vara elitidrottare. En av OS största stjärnor, gymnasten Simone Biles, drog sig igår ur tävlingarna. Det ovanliga var skälet hon angav, att hon behöver ta hand om sin mentala hälsa. Frågan om psykisk ohälsa har länge varit tabu inom elitidrotten, men möjligen är den saken nu på väg att ändras. Den officiella förklaringen när Simone Biles igår plötsligt avbröt lagfinalen i gymnastik var att stjärnan skadat sig under ett hopp. Men den regerande OS-mästarinnan själv berättade att problemet inte satt i foten. I was just like shaking, could barely nap. I've just never felt like this going into a competition before, and I tried to go out here and have fun and warm up in the back went a little bit better, but then once I came out here I was like no, mental is not there, so I just need to let the girls do it and focus on myself. Den japanska tennisstjärnan Naomi Osaka, som tände OS-elden i år, drog sig också nyligen ur en stor tävling eftersom hon psykiskt inte skulle orka med alla presskonferenser. Mental ohälsa hade man knappast hört som förklaring för 10 eller ens 5 år sedan. Då hade kanske en muskelsträckning fått förklara en avbruten tävling. I början av 2000-talet chockades tysk fotboll när landslagsmålvakten Robert Enke kastade sig framför ett tåg. Att han hade kämpat mot både depressioner och prestationsångest
kom fram först efter hans död och fick det tyska fotbollsförbundet att jobba med frågan. Och på senare tid har psykisk ohälsa gått från att vara hemlighet till debattämne inom idrotten. Yeah, I say put mental health first, because if you don't, then you're not going to enjoy your sport and you're not going to succeed as much as you want to. So it's okay sometimes to even sit out the big competitions to focus on yourself, because it shows how strong of a competitor and person that you really are. Välkommen till Johan Plate, idrottspsykologisk rådgivare. Och man undrar ju förstås efter att ha hört det här om idrottsmän, elitidrottsmän. Mår de lika dåligt som vi andra, eller mår de rent av ännu sämre? Nej, de når nog ungefär som oss andra. Det finns vissa avdelningar där, typ ätstörningar och så, där elitidrottare är överrepresenterade. Men när det kommer till självförtroende exempelvis, så är de bättre än en normal population. Men sammantaget så mår de nog som oss andra, ja. Men kan man ändå tro och förmoda att den här mentala ohälsan har ökat något, med tanke på att elitidrotten tycks ha blivit mycket tuffare med åren? Ja, det är min erfarenhet. Om det är så att det har ökat eller om vi uppmärksammar det mer, det kan jag låta vara osagt. Men de senaste åren, då pratar vi mycket mer om det och försöker hantera det. För 10 år sedan, som sades i inslaget här, så då var ju ett stukat självförtroende. Det maskerades till en knäskada istället. Nu lyfter man fram det och gör det diskuterbart, och det tycker jag är bra. Men är risken ändå större att drabbas av en mental ohälsa, att man mår psykiskt dåligt, om man befinner sig på en elitnivå och pressar sig maximalt, eller pressas av andra maximalt? Ja, så är det ju. Men sen får vi inte glömma att flera av de som nämndes i inslaget, de har ju en historia av psykisk ohälsa som inte bara kommer sig av deras elitidrottande. I många fall är det ju så att idrotten räddar många ifrån att ha psykisk ohälsa. Men visst har du en poäng. När kraven ökar och den upplevda förmågan inte matchar de kraven, det är klart att då finns det en risk att många mår dåligt. Ja, förr i tiden så kunde det vara en tränare och en adept, en idrottare som var ute och reste och gjorde så gott man kunde. Och det kanske fanns också ett visst mått av lek involverad. Idag har elitidrottarna hela team omkring sig, som i många sporter då är helt beroende av idrottarens framgång och därmed inkomster för att få sin lön. Ja, så är det. I Naomi Osakas fall så har hon säkert ett team på 20 personer som då är beroende av hennes framgångar. Och om man då har en matchboll och vet att missar jag den här, då har inte 20 i min personallön den senaste månaden. Det är klart det adderar den press som ställs på de här elitidrottarna. Mm. Så är det. Man har inte hört så mycket tidigare om just mental ohälsa bland elitidrottare, men nu så hör man. Vad kan det bero på, tror du? Jag tror att det har blivit ett samhällsklimat där det är okej att prata om psykisk ohälsa. Idrotten släpade efter länge, och där dog man hellre än att tala om att man hade ett stukat självförtroende. Men här har många föregångare gått före, och inte minst kvinnor då, som är enligt min erfarenhet duktigare att prata om den här psykiska obalansen än vad vi män generellt är. Och i och med att man lyfter fram det, så finns det ju en möjlighet att åtgärda det också. Är det så att man trycker undan det och inte pratar om det, då minskar ju risken, chansen att man kan hantera det överhuvudtaget. Ja, jag får tacka dig där, Johan Plate. Tack för att du var med oss i Aktuellt. Vatten är livsviktigt för oss. Men trots nederbörden på olika håll de senaste dagarna, så är vattenbristen ett återkommande problem. Som vi ser här, så har ju ett 40-tal kommuner under den här sommaren infört bevattningsförbud. Och med olika begränsningar och påbud så har fler än en fjärdedel av Sveriges kommuner vidtagit åtgärder för att undvika vattenbrist. Men på Gotland, som sedan tidigare har stora problem att få grundvattnet att räcka till, så pågår en rad initiativ för att lösa problemen. Och det är faktiskt inte bristen på vatten som är det stora problemet.
Det är 32 grader i skuggan i Visby och gotlänningarna får för första gången en sms-varning i mobilen om extremt låga vattennivåer och en vädjan om att spara vatten. Dricksvatten tas normalt sett från sjöar och grundvattentäkter i marken. Men det räcker inte här, inte alls till lantbruket och inte heller till dricksvatten på somrarna eftersom turisterna är långt fler än de bosatta. Därför forslar man dricksvatten i tankbilar till Fårö och i sommar har bevattningsförbudet utökats. Trots att två avsaltningsanläggningar numera förser delar av befolkningen med renat havsvatten som dricksvatten. Så vi har ett litet överskott med oss, men fortsätter den här hettan och så många besökare så kan det lätt ta slut. Men det är inte bara Gotland som har bekymmer. 42 av landets kommuner har eller har haft bevattningsförbud i sommar. Mer än var fjärde av landets kommuner berörs av risk för vattenbrist. Både på grund av bristande kapacitet i VA-anläggningarna och på grund av låga grundvattennivåer. Klimatförändringarna gör dessutom torrperioderna allt längre. Men Gotlands bekymmer har också lett till olika lösningar. Så vi samlar in vatten under vintern och sparar i den här dammen då. Och så har ju väldigt många lantbrukare gjort här på ön. Men nu är vattnet slut så nu blir det inget mer där. Nej. Så nu hoppas vi på att det kommer nog nedabord uppifrån framöver. Svenska Miljöinstitutet leder ett stort forskningsprojekt på Storsudret där man mätt både grundvatten, sjövatten och regnvatten för att se vart allt tar vägen. Och det är då paradoxen blir tydlig. Räknar man in varenda droppe finns det egentligen ingen vattenbrist ens här. Utan vi lever ut överflöd av vatten, alltså regnvatten. Vi får 600 mm om året. Det är 90 miljoner kubikmeter som ramlar ner på våra socknar här. Om vi kan spara 1%, då är vi försörjda när det gäller vatten. Till oss själva och till turister och till kossor och får och ja, överhuvudtaget. Problemet är att lösningarna är dyra och behöver anpassas för varje plats. På Storsudret satsas nu 3 miljoner på nya dammar och våtmarker för att försöka behålla regnvattnet i marken. Och det hoppas Lars Svensson ska hjälpa honom att kunna vattna både vall och korn bättre. På Skagsgård i Katamarsvik har man gått ett steg längre. Här är ju själva mottaget då, ifrån alla fastigheter. Så det kommer ju som ett spindelnät utifrån och sen kommer det stammar hit med avloppsvatten då. Avloppsvattnet från hushållen i Östergarnslandet renas i 4 steg med olika filter och membran och leds till dammar där det kan användas direkt. Inte för att dricka i tanken utan för konstbevattning av Johan Hellgrens ekologiska morötter och potatis. Och hur är kvaliteten på det här vattnet? Den provet som vi hade i år från Anticimex så är det dricksvattenkvalitet på det. Och Region Gotland tvingas fortsätta vara kreativ. I nya bostadsområdet Visborg ska allt gråvatten, det vill säga spillvatten från bad, disk och tvätt, återvinnas till dricksvatten. Och på sikt kanske vi dricker renat avloppsvatten från toaletten i Sverige också. Ja, jag tror det. Det blir ett kretslopp. Så tror jag vi närmar oss också att man kommer dit. Att, men kan man ta vatten från Östersjön eller från något träsk som folk badar i, då kan man också ta spillvatten. Men vi måste ändå spara på vattnet i framtiden och det behövs ett nationellt helhetsansvar. Det menar i alla fall professor Kenneth Persson som jag talade med tidigare idag. Precis som vi har gjort i Sverige sedan 70-talet med att spara energi för att minska energibehovet eller åtminstone lindra energiförbrukningen så behöver vi tänka på samma sätt med vatten och hjälpas åt att använda mindre vatten. Och det är ingenting som säger att vi måste använda som vi gör 160 liter per person och dygn. Vi kan enkelt komma ner till 100 liter per person och dygn. Och det är en dramatisk minskning av vattenbehovet om vi gör sådana åtgärder. Men om vi ser då nationellt, har vi gjort tillräckligt för att säkra behovet av vatten, vattentillgången för oss i framtiden i Sverige?
Alltså delvis har vi gjort fantastiska insatser, eller våra förfäder, med att bygga ut avloppsvattenrening så att de kommunala avloppsvattnen är mycket, mycket renare idag än de var för 30-40 år sedan. Och det är en oerhört viktig del i att säkra vatten framöver. Men delvis har vi slarvat eftersom det inte har varit en tydlig vattenbrist. Det har varit några få platser i Sverige som haft vattenbrist, och de platserna har mer eller mindre fått lösa sin vattenbrist lokalt. Som nu är ett exempel från Gotland, från Region Gotland. Saknas det investeringar, helt enkelt? Ja, rätt. Och vem ska då ta det här övergripande helhetsansvaret för att se till att vi har en vattentillgång också i framtiden? Ja, min dröm som jag försökte torgföra på sådana här VA-möten när jag varit ute och propagerat är att vi ska låta någon i regeringen bli en tydlig vattenminister. Det blir en person som får driva frågorna politiskt. Men sen så behöver vi också ha ett mycket mer omfattande samarbete mellan våra centrala myndigheter. Det är för uppsplittrat nu. Det är lite grann som vi såg med covid-förhållandena, att det är jättemånga som är med och det är svårt att samordna om inte det är någon som har ett tydligt helhetsansvar. Och apropå vatten och vad vi behöver det till, så har försäljningen av pooler att bada i där hemma ökat dramatiskt både i år och förra året enligt flera leverantörer som SVT har pratat med. Vi började förra året, då bestämde oss att skaffa swimmingpool. Som blir färdiga i år. Men det är väl alltid... Jag är uppväxt med pool, så ja, då har man längtat sen dess. Uppsala är ju en region som ökar mest tror jag, av alla för oss. Och vi ser ju att Uppsala har sålt för dubbelt så mycket i år som man gjorde för förra året. Det är ju betydligt mer vanliga människor. Så vi säljer ju pooler till även de som har ganska små tomter där det är radhusområden och sånt där de bara bygger någon mindre pool och så också. Hur ofta använder du den här swimmingpoolen? Nästan varje dag. På en skala av 1 till 10, hur bra är det med swimmingpool på gården? 10. Och så återstår förstås vädret med fortsatt blandat väder, eller hur Pia? Ja, det blir det nu. Det är slut på det här stabila läget. Nu har vi mer ostadigt väder och en hel del regn då i prognosen. Och det har varit det idag också. Vi har regn och åskskurar som vi ser här på kartan. De har rört sig lite norrut och till och med Gotland har fått sig en dos här nu under kvällen. Och i de här skurarna har det väl varit så där mellan 20 och kanske lokalt upp mot 50 mm på någon plats. Det ska ju mycket till att de träffar just en observationsstation också. Ja, regnet är ju ganska fläckvis. Till imorgon bitti så har vi då ett lågtryck då som ligger här med regnet tvärs över södra Norrland och Dalarna. Och i övrigt då så är det kanske lite lätt regn i sydöstra delen av landet medan det kommer in nya skurar i väster. I norr så är det en vacker och ganska varm morgon och här har vi kvar varmluften också under morgondagen. Idag fick Älvsbyn varmast med 30,6 grader. Vi kan väl ha liknande temperaturer men det blir lite mer moln under morgondagen och även då kan det bli någon regn eller åskskur här i norr. Men det är som vi ser ganska fläckvis för lokalt är det ju också väldigt torrt i skog och mark, så brandfaran är stor, eller brandrisken. Vi kan alltså få lokalt stora regnmängder på dagen, upp mot en 30, kanske till 50 mm lokalt, Hälsingland, Gästrikland. Det kommer också fortsätta med skurar i söder och vi ser regnmängden här på kartan till vänster. Det är också ganska blåsigt på sydöstra delen av Östersjön och upp mot Åland ungefär. Med friska och tidvis hårda sydostliga vindar så kan nå kulingstyrka. Ja, regnet masar sig sakta norrut och i söder fortsätter med skurar men ser ut att vara mest torrt ut med Östersjölandskapen här och fläckvis också i norr. Till på fredag så har vi sen lågtrycket som låg här ute vid Nordsjön har bakat ihop sig så att vi befinner oss i ett lågtrycksområde. Och då blir det här vädertypen med växlande molnighet och en del skurar. Och här ser det ut att forma sig ett band då i den östra delen av landet medan det är lite torrare i väster. Fortsättningen då sen från helgen här så är det fortsatt lågtrycksbetonat. Nu ser vi också att det är svalare luft med upp mot 20 grader i söder och runt 15 i norr. Ja, lågtrycken de kommer nu in på löpande bana här och måndagen kanske det är lite torrare väder. Men nu har i alla fall hela landet fått välbehövligt regn. Eller hur? Ja, välbehövlig påfyllning av det där grundvattnet som vi är beroende av. Tack Pia. Tack.
Det var Aktuellt onsdag. Vi önskar en fortsatt trevlig kväll. På återseende imorgon kanske.